God morgon och välkomna till en ny video på kanalen. Det är onsdag idag, klockan är snart 6:30 så att det är jättetidigt på morgonen. Och jag kickar igång dagen jättetidigt. Ska åka till gymmet tidigt. Ska äta lunch med en kompis nämligen och han vill äta klockan 11. Så då får man ju försöka vara tidig. Du ser till att få tillbaka rik nu. Du sätter målen på att reda på barn. Hon har gått till skolan. Hon har barn. Jag vill veta. Jag satte på Gåsmamman nu. Sista avsnittet den här säsongen verkar det som. Det är så jävla bra, så har ni inte sett det, kolla på det. Och jag ska sätta mig och redigera innan gymmet. Så ja. Vänta, litar inte du på mig? Det är dags. Klockan är 7:15 och jag ska dra bort mot gymmet. Så himla skönt att vara där tidigt idag igen. Vi ska också äta lunch vid 11 så att jag känner att jag får vara där tidigt helt enkelt. Så att jag är färdig till dess. Och idag kör jag på den här. Nordic Spirits vattenmelon. Svingod. Den har verkligen vuxit i min mun. I mina ögon. Den har blivit bättre nästan. Och den är Bang Froze Rosé. Svingod den också. Ja, det är väl ingenting att be för, utan det är väl bara till att dra bort till gymmet. Det är bänk och axlar idag, så det kommer bli nice.
Så fint nu när allting är gult. Men det blåser så in i helvete idag. Jag hade liksom hoppats på att kunna ha en sån mysig dag med Märta. Gå ut och gå en promenad, gå till hundhagen. Men då får det ju gärna vara sol alltså. Vi får se. Jag ska åka och käka med en kompis klockan 11. Klockan är 10 nu så jag ska vara hemma och duscha och sådär. Så vi ser hur vädret ut sen vad jag och Märta ska göra. Kul väder och så vidare. Regnar nu, ja. Hur gött är det? Ja, men vad kul att det regnar igen då. Ja, det är ändå uppskattat. Jag har i alla fall varit hemma och lagt på målat ett ansikte på mitt ansikte. Och nu är jag på väg. Jag har precis satt mig i bilen och ska åka mot en restaurang här i närheten. Lite lunchbuffé. Så det blir nice. Klockan är 10 och vi ska ses helt. Så det är nog lugnt. Det ligger väldigt nära mig. Så att... jag är så trött på det här vädret. Hela hösten framför sig. Ja. Nåväl. Vad ska man göra? Vi drar bort dit och fixar lite att äta. Jag är så jävla hungrig med. Och Elin skrev precis: du glömmer väl inte att vi ska träna ikväll? Nu fattar jag inget. Just det. Jag, Benjamin och Elin bestämde i söndags när vi tränade att på onsdag så kör vi ett pass klockan 4 efter Benjamins jobb. Nej men alltså jag orkar inte. Jag som tänkte så här: fan vad gött, jag åker tidigt till gymmet så har jag gymmet klart, färdigt innan lunchen. Och sen har jag hela eftermiddagen på mig bara så här, mysa med Märta, fixa lite med tvätt och städ och sånt hemma som man måste göra. Och nu vet jag inte ens om jag ska ta med mig Märta hem sen. För att det blir så här, det blir så mycket åka fram och tillbaka för att jag måste åka hit. Och så hemma en stund och sen så måste jag åka tillbaka med henne. Så vi får se, jag åker nog in till stan i alla fall och hälsa på henne. Men jag kanske inte tar med henne hem, vi får se lite hur jag gör. Men nu först lunch innan jag svälter ihjäl. Det är så jävla gott. Du skojar? Nej, jag skojar inte. Men vad är du uppväxt i för låda? Ja. Kan jag tänka mig. Vad sa du? Kläder också, men bäst på skor är ju de här hjälper. Ja, de här. Ja, har de det? Jag vill ju sätta in sånt här i min garderob. Ja. LED. Det är billigt, 5 meter.
Ja, den såg riktigt läskig ut. Så då, klockan är 12:30. Vi har haft en mysig liten lunchdate. Ingen dejt, men kompisdejt. Trevligt att bara träffas och prata lite, käka lite och ha det gött. Så sen har vi varit runt land och rike. Nej, men vi har varit på Dollarstore och vi har varit på Jula. Och nu, jag letade och så var vi på Citygross för att han skulle handla till sitt företag. Och nu, jag håller på att leta efter en innekruka till de här växterna i fönstret. Och jag tänker att jag går in på ÖB och ser. Alltså jag har inte hittat den här storleken någonstans. Så att ÖB, snälla rädda mig i den här situationen. I julgrejen här så kanske att jag kan hitta en julstjärna. Vi får se. Jag funderar på. Jag tror det är den som vi hänger bakom där, den stora. Men den där var fin också. En ljusslinga till min gran. Vi får se om här finns några kulor med. Sådana här små är perfekt. Med stjärnor, så det känns ju lite barnsligt. Ja, nej. Det verkar vara lite under uppbyggnad så det kanske kommer mer. Återigen filmat utan att filma. Jag har pratat med er utan att trycka på räck. Classic nowadays. Men jag fick köpt lite mer än vad jag hade tänkt mig. Jag skulle ju bara in och ha den här krukan. Jag tog inte med någon påse in för jag skulle bara köpa en innekruka. Det blev lite mer än så. Och de här små julkulorna som jag letade efter. Det var någon som hade lagt ifrån sig sådana små, precis sådana som jag ville ha i kassalinjen, fast jag hade kanske velat ha silver, men de blev nu då i röda. Men det blir ju juligt och fint. Och ja, ni får se när jag kommer hem sen. Fick även med mig en ljusslinga. Så vi kan åka hem och pynta lite. Jag tänkte att Clas Ohlson borde ha krukor, för de har fan allt, den jävla butiken. Varje gång jag letar efter någonting och jag åker till Clas Ohlson så bara, ja, de hade det med. Så då tänker jag att vi åker till Klasse och ser. Vi hittar en liten kruka. Och så åker vi hälsa på Märta lite och sen åker vi hem och pyntar och kör lite hal. Och sen är det ju dags för gymmet igen då. Ja, ingen tur på Clas Ohlson. Och sen när jag väl varit där så kände jag bara, jag ska åka med Elin och hämta en säng. Eventuellt gör vi det innan gymmet. Vi ska vara på gymmet klockan 4, vilket gör att jag kanske måste åka och hämta henne vid 3. Det är om 2 timmar. Och helt onödigt att jag snurrade in i stan. Jag insåg att granngården nog antagligen har krukor. Så nu är jag på väg dit. Och sen det blev ingenting träffa Märta idag. Jag känner inte riktigt att jag hinner åka och träffa Märta idag. Så att det får bli i helgen kanske. Så nu blir det granngården och sen hem. Alltså så att jag hinner vila lite idag på min lediga dag. Hade ju varit skönt. Jag insåg att second hand var öppet här nu, så att jag tänker att jag går in där och så hoppas jag verkligen att det finns krukor. Så att jag slipper åka till ett ställe till, för jag pallar inte det. Ja, vi drar in. Okej, svar nej. Ingen lycka på detta stället heller. Så nu åker vi snabbt som fan bort i granngården. Och hon sa att de
får in det och de går åt direkt. Det är så många som odlar och håller på. Så att vi åker till granngården och kollar. Trött på det här nu, ja. Ett sista försök här nu då. Så sen åker vi hem. Nu är ju frågan då, i och med att jag är dum nog att inte ha tagit mått. Kan den här funka? Alltså jag får köpa och så får jag lämna tillbaka om det är fel. Det får ju bli så. Den här känns mest trolig i alla fall. Nej men alltså varför hamnar jag bakom sån här folk alltid som ska köra liksom, ja men så 45-50 någonting på en 60-väg. Snälla gud, hjälp mig. Jag tror att jag har fått paket. Alltså, älskar. Det är ett jävla rännande fram och tillbaka och nu känner jag bara, nu är klockan 1:15. Vi ska vara på gymmet vid 4. Så jag känner bara att jag ska visa er vad jag har köpt. Och så ska vi prova den här nya krukan då. Och sen ska jag typ bara sätta mig och redigera. För jag har ju gårdagens vlogg på mina axlar. Och så bara vila lite så att jag har någon energi till gymmet sen. Jag hittar i alla fall de här då. Ja, vi provar med en gång. Alltså den ser stor ut redan nu. Alltså jag orkar inte! Nej men alltså jag åker snart och köper en ny jävla kruka till den här skiten. Jag har kämpat asmycket för att hitta en jävla kruka och så passar den inte. Jag fick med mig 2 julstjärnor hem. Och fan, nu glömde jag ta med glödlampan. Alltså tydligen så finns det ingen större sockel på glödlampan. Så att den måste passa inne på min lampa. Så jag har den ute i bilen så att jag får ta in den sen igen och så prova en gång till. Det var bara jag som var dem. De här tänker jag att vi typ sätter upp ikväll. Bara för att reta grannarna lite så här. Nu kör vi ju. Det är liksom inte ens, vad är det, 27 oktober idag. Kattri. Sen köpte jag bara så här nödvändigt ont. Vit tvätt för att jag har ingen vit tvätt. Och enda vita grejen när jag tvättar det är typ handdukar. Min Friskiströja. Annars har jag inte så mycket vita plagg. Och så köpte jag sköljmedel för att jag tog det sista i morse. Och så köpte jag en tvättkulör för att den håller på att ta slut också. Och de hade något extra pris på den så det var ju toppen. Sedan blev det en ljusslinga som vi kan pynta granen med. Och kulor till att pynta min lilla gran med. Och det blev de här. Små minisar i rött. Matta, blanka och glittriga. Och vi måste öppna paketet. Det är ännu ett paket från Better Bodies. Jag älskade Better Bodies. Skittråkigt paket att visa er. Men det är en till likadan hoodie som jag redan har. Fast en storlek större. Ja, så ligger den här bredvid med. Den här är medium. Och den här är i large. Och sen har jag den gröna i XL. Och sen köpte jag en, detta är ett litet test. Jag kommer ihåg att jag köpte en sån här tracksuit i blått. Han kanske skulle tagit smål då. För att jag tog ju de blåa byxorna i en storlek mindre. För att jag tänkte att jag skulle ha den inför det. Jag köpte i alla fall en herrstorlek. För att den är lite längre och lite mer nice. Och jag älskar min svarta, jag har haft på mig den idag.
Den är underbar. Så den kommer absolut användas ändå. Så ja, ni kommer ihåg BB15 för 15%. Jag vill typ säga att nu sätter vi igång och pyntar, men jag orkar inte. Jag vill bara lägga mig här på soffan en stund. Nej men gulligt eller? Ja, hur mysigt. Har jag min lilla julgran. Ja. Nu är det jul. Ja, typ. De här stjärnorna, lampskärmarna, var jättefina. Jag tog upp en och fällde ut sådär. Den såg jättefin ut. Men jag insåg de här som jag har. Jag tänkte att jag har ju redan en sladd, så jag kan ju bara ta bort liksom ringen. Och hänga dit stjärnan istället. Men ringen sitter ju fast på sladden. Varför går allting emot mig idag? Ja, jag får se om jag orkar, så åker jag förbi second hand innan jag åker till gymmet sen. Så kikar vi om de har någon bara. För vi behöver ju bara en sladd och liksom uttaget. Ja, det går inget bra för mig. Ja, skitsamma. Jag ska sätta mig och redigera gårdagens vloggis, så hörs vi igen sen. Så äntligen är gårdagens vlogg färdig. Jag känner hur jag ligger här och börjar bli lite småtrött. Klockan är 3, så jag tänker att kanske om 20-25 minuter så drar vi. Men tills dess så ska jag bara ligga här och kolla på Desperate Housewives en liten stund och vila. Det är så svårt att hålla kameran för att jag är så himla skakig alltid. Life is good when life is good. Hur fan vad fort tiden går fort när man bara ligger i soffan ibland. Så bara, jag vill inte att klockan ska bli det. Så bara, nu är det dags att åka. Klockan är 15:23 och vi ska vara på gymmet klockan, wow, vi skulle ses på gymmet klockan 4, så att jag tänker att jag drar mig nu, så hinner jag åka till second hand innan. Och jag har på min nya tröja, helt perfekt. Så ja, vi drar oss. Jag är seg så in i helvete nu. Dödväxt. Vad sa du? Ska jag backa? Så? Ja. Det känns fel. Ja. Jag orkar inte. Då ska vi bara in med spektaklet med. Din jävla trappa. Ja. Man kan säga som så att för att få in den här sängen så var vi tvungna att köra fram mitt säte ganska mycket. Så jag har ju suttit med huvudet i taket och ratten i magen. Så ja, det var det.
Det var väldigt, väldigt roligt i alla fall. Alltså gud, det var länge sedan jag skrattade så här mycket. Man har alltid roligt med Elin, men det är så himla kul. Man ska bära en säng ner för en så här spiraltrappa typ, och sen upp för nästa. Och jag satt ända fram. Ja, jag filmade ju lite när jag backade. Och jag var typ så här nära en soptunna, för att både jag och Elin var så här: nej men alltså det kan inte vara någonting här bakom. Det måste vara en buske eller någonting, och det skiter jag i om jag backar in i. Och så var Elin bara: men jag går ut och kollar, för att det pep verkligen järnet på backsensorerna. Och så är det en jävla soptunna som står sån här bit ifrån. Det bara, jaha, ja. Det var väldigt roligt i alla fall. Puss Elin, du är underbar. Nu ska jag åka hem och käka för att jag är svinhungrig. Jag fick ju köpt en lampa innan, och även då den glödlampan, så jag trodde det var fel, så jag ska prova igen. Då var det att jag glömde dem i bilen, så nu är jag ute och hämtar dem. Och idag kommer jag ihåg att ta med mig nyckel, så att jag kommer in igen. Nu ska vi se var de hamnade. I fucked up. Blushing. Working with her has been such education that I realized Nej men alltså, hörde ni det där trots att tvn var på? Jag skulle räta ut den här sladden och släpper ena delen. Det är bara det att lampan satt på den delen, åkte i golvet och gick sönder. Och min dammsugare är sönder, så att fram med sopkvasten nu då. Okej, den hamnade lite högt upp och sådär. Men visst är stjärnan fin? Så, ja, nu hänger den lite snett, men nu fick jag i den andra sladden, den som jag hade förra året. Jag fick inte riktigt ihop den här, men just nu orkar jag inte stå och pilla med det. Jag får fixa det imorgon. Visst blev det fint. Nu är det fan jul, vet ni. Nu gör vi ett sista ryck här för idag. Klockan är 20:09 och jag tänker att jag ska lägga mig i sängen och lyssna på podd och sådär. Men vi ska försöka få i den här först. Jag vill ju se myslyset utav den här rislampan. Okej, den passade visst. Bra! Duktig jag är. Inte så duktig på det här. Wow. Så jävla mysigt ljus blev det ju inte. Man hade velat ha dimmer här inne, men ja. Det blev väldigt mycket mer vitt ljus än vad jag haft innan, för jag har haft en lite så här varm lampa. Men ja, det här blir toppen. Alltså nu är jag så trött på skiten. Och så efter den här dagen, jag är skönt att man har en ledig dag på hela veckan och ska försöka vila upp sig, och så är man helt, alltså ni ser ju på mig, jag ser så jävla trött ut.